får väl börja med att berätta varför vi är här då. Det är ju lite på grund av att jag har varit för snäll mot andra människor och skaffat mobilabonnemang åt en annan. Sen slutade han betala. Och nu då i dagsläget? Jag har ju skulder hos Kronofogden och inkasso. På bara mobilabonnemang och sånt här så tror jag att det är 30 000. 30 000? Mm. Vad jobbar du med nu då i dagsläget? Nu har jag fått ett sommarvikariat över sommaren på 8 veckor då. Till vardags då, när det inte är sommar, vad jobbar du med då? Ingenting. Jag har varit arbetslös nästan hela tiden. Har du satt press på henne någonting då, att söka jobb? Ja, försöker hon söka jobb. Jag tar det imorgon, säger hon, eller det här passar inte mig. Ja. Men vad gör du på dagarna när du själv är hemma? När Johan är med och jobbar, barn på dagis? Mestadels sitter jag framför datorn och tittar på tvn då. Jag är nog lat, får jag nog säga. Men hur gör ni rent praktiskt när du får in lönen då? Ja, hon tar sin mobilprenumeration och sen tar jag resten. Det är du som drar hela lasset. Hur mår du av allt det här då? Jag har inte mått så jättebra. Jag hade en period det var väldigt jobbigt och då drabbade mig. Då kunde jag inte åka jobba. Så det är tufft. Är det böcker? Ja. Vad är det här? Aha, modern kunskap för alla. Det var sånt jag tyckte kunde vara bra i framtiden för barnen och sånt där. Det är någon slags prenumeration eller? Ja, jag band ju upp mig på 5 år. Jag förstår att det går pengar i alla fall. Ja, jo, det gör det ju. Jag tror ju att det är bensin som är en stor bov. Ja. Att jag har hållit på och åkt och så här då. Ta någon lunch ute eller fika på stan eller? Precis. Ja, okej. Okay. Sen har ju Johan sina problem också. Vad är det då? Han har ju spelat mycket. Så när hushållet fick ännu mindre pengar in, då tänkte du nu börja spela? Typ. Det har bara känts att jag ska jobba och allting åt räkning. Jag kan inte göra något kul. Har du vunnit något då? Jag har vunnit 11 000. Men jag har spelat upp på 30. Så du har förlorat 19 000?